Nu går vi ifrån Trollsjön. Vi ska ta oss tillbaka till bilen. Så himla fint med kristallklart, säger man så. Kristallklart vatten. Och en vacker dag kan man se ända ner till botten på den 34 meter djupa sjön. Typ idag. Ja, typ idag. Ja, det är snyggt. Vackert kanske det heter. Så nu ska vi börja vår vandring mot bilen. Och köra vidare mot treriksröset. Och se hur det är där. Tre länder på ett och samma ställe. Lite häftigt. Hallå, vi tog en annan väg tillbaka till bilen. Så nu är vi liksom själva nere i själva dalen. Ja. Så har vi sett att det är en stuga där borta någonstans. Jag ser inte vart jag pekar, men så det tänkte vi be oss att kolla in vad det är för något ställe. Och så hoppas vi att det är lite enklare väg. Ja. Än dit, den vi tog hit. För då blir det mycket både upp för och ner för. Ja. Ja. Ett problem vi kanske får är att det är en massa klippblock åt det hållet. Och då är det nog inte så smart då. God, så vi hoppas det finns en annan stig. Okej, då är det här inte den riktiga fjällstation. Ser rätt övergivet ut. Där är en till stuga. Frågan är hur vi ska ta oss nu. Det finns en stig här borta. Så den följer vi väl då. Ser om vi kan ta oss upp. Dit upp där den egentliga stigen går. Ett äventyr. Vart kommer vi hamna? Oj, där nere en till liten stuga. Där är Karo. Där är stugan. Mer, tror jag vet inte hur mycket faktiskt. Och nu ser vi, eller såg vi, bilarna. Jo, där nere är den. Jag vet inte om det syns, men så nu är det nog inte så långt kvar, men det är ju säkert längre än vad man tror. Om det stämmer så är det ju 2 kilometer kvar. Mm. Om det stämmer att det är 6 kilometer. Och så ska vi vara framme om typ en halvtimme eller något. 2 timmar. Bra. Fast nu gick vi en annan väg tillbaka, så. Det borde vara en halvtimme. Ja. Hej, efter nästan 2 timmar så har vi avslutat med den lilla björkskogen. Och nu ser vi bilen på nära håll. Så himla skönt att vara framme. Fått sånt i knäna, speciellt högra. Så det ska bli skönt att kunna sitta i en bil ett tag nu. Äta lite först. Jag är jättesugen på banan. Let's go. Behöver lite energi. Titta, där är bilen. Nu tar batteriet snart slut i telefon, så det bäst jag stänger av. Klarat, Karo! Ja!